Ja, vi kan nog alla irritera oss lite grann över knyttet när det är en förändring. Ni vet den här personen som alltid blir så orolig när vi då ändå har en förändring som vi tycker är helt nödvändig och som är helt ofarlig. Men samtidigt så kan vi ju alla själva vara lite grann som knyttet i en förändring när vi inte tycker den är nödvändig eller speciellt självklar. Och det är ju egentligen inte så himla konstigt att människor känner en oro i förändring. Som att det ibland känns som att man känner sig fångad i den. I en studie av Jim Collins, han tittade på stora förändringar i organisationer, så var det nästan undantaget att man stod mellan två olika alternativ. Utan man valde ett alternativ och det var liksom den självklara förändringen som skulle göras. Och det är inte heller sällsynt att det pågår flera förändringar samtidigt i en organisation som går åt olika håll. Och sen så har vi de här som sitter helt stilla och inte tycks förändra sig alls och säger sitt lugnt i båten, det här går några veckor och sen så har de ändrat sig igen. För det som vi känner en oro kring, det är osäkerheten. Och detta kan man till exempel illustreras i en studie man gjorde av personer som satt inför en risk att de skulle få en elstöt. Och om det var så att man hade väldigt liten sannolikhet att man skulle få den här elstöten, ja, den var ju inte farlig men kändes lite obehaglig, då var de flesta inte speciellt oroliga. Och givetvis var det så att om sannolikheten var väldigt hög, och de fick ju reda på att sannolikheten var hög för att de skulle få en elstöt, så var de lite oroliga. Men den största nivån av oro som man då mätte med puls och stresssymptom, det var om det var ungefär hälften så stor chans att man skulle få en elstöt som om man inte skulle få en elstöt. Och anledningen till det är att om man vet att någonting negativt kan komma, då kan hjärnan ställa sig in sig på att nu kommer det här dåliga och så kan man förbereda sig för. Osäkerhet är det som skapar oro. För fantasin blir ju så enormt stark när man börjar föreställa sig hur illa kan det bli för mig? Och om det är så att jag är inför en förändring och så kan jag ju känna att det här är ju otroligt skrämmande. Framförallt om man känner att man bara står och tittar på och inte kan påverka. Och även om det här är en fest som man ser framför sig, så kan man fantisera kring nej, men det här är nog ingen fest och jag är nog inte inbjuden och kommer jag dit så blir det ändå tråkigt. Så det man måste fundera kring i en förändring i så fall, det är ju då vad är det som då fungerar dåligt eller sällan. Och en sak, och det här håller inte min man med om mig, och det är ju att ingen gång i historien av lugna ner sig, så någon som har lugnat ner sig genom att bli uppmanad att lugna ner sig. Det säger då de som säger åt folk att lugna ner sig att det funkar. Men jag går då in på ett antal antipattern, och ett antipattern som man har vid förändring, det är hemulen, som är den där tankspridda personen som, jaha, nej men tänkte du så, det är nog ingen fara, lugna ner dig. Eller som hänvisar till formalia. Ja, men vi ska göra den här förändringen och vi har ju följt hela protokollet, så vad kan gå fel? Det hjälper inte vid oro. Ett annat antipattern kallar jag för Filifjonkan. Och Filifjonkan, hon är ju väldigt duktig på att hänvisa till etiketten. Det ska bara se fint ut. Och ja, det är jättetrevligt med de här groupie-bilderna på LinkedIn som visar på hur fantastiskt bra den här förändringen blev. Men vi vet ju alla hur det egentligen låter bakom där. Det Filifjonkan också gör, det är ju det här vi- och dom-tänkandet. Ja, men bara det blir bra för oss så blir det bra. Det behöver ju inte oroa er för de andra. Och det vet vi ju också att det inte fungerar. Och det är just det här vikten att det ska ju se fint ut hemma. Man bryr sig inte om vad som händer under ytan. Snusmumriken då? Han verkar ju vara en skön typ. Honom gillar vi ju. Men även om han är en snubbe som verkar ha det rätt bra vid stranden där, så är han ju ganska världsfrånvänd och ganska egoistisk. Att jaha, men det blir ju rätt bra för mig och jag sitter ju här och mår bra. Och det är inte heller det man vill höra om man själv känner en oro i förändring. Ni kan ju gissa vem jag är i förändring. Det är inte heller bra att om någon känner oro att man blir arg på den eller konfronterar dem. Och att man skojar om saker och ting. Det är väldigt lätt att man hänfyller till att skämta om människor och så kan de vara väldigt ledsna inombords. Hattifnattarna då? Ja, det här osynliga, lite märkliga och anonyma. Det är inte heller speciellt positivt att tro att jaha, men det funkade ju för dem. Då borde det ju funka för er. För så är det ju inte verkligheten. Ja, nu har jag varit väldigt, väldigt negativ här. Då. Finns det då någonting som fungerar lite oftare? Se här. Oh. Inte den här. Så.
Ja, det man då vill uppnå, det är ju någon form att alla har ju vi ett område där vi känner trygghet. Och vi vill ju kunna få dem att röra sig till den här önskan att vilja utvecklas. Och då behöver man gå igenom ett antal faser. En fas är då rädsla. Och den känslan kommer vi alla ha. Efter man har uppnått rädsla så kan man ju då få en känsla av att man vill lära sig. Och först när man har gått igenom de här faserna, man måste bryta sig ur sin trygghetsfas för att kunna få känna rädslan och rädsla. Känslan av rädsla för att vilja lära, och då kan man ju då utvecklas. Och det här kan ju se olika ut. Bara för att någon då har en trygghetszon så kan ju någon annan ha en annan storlek på sin trygghetszon. Men det behöver inte betyda att de känner ett större område av rädsla för det. Eller så kan det vara någon som har någon helt annan konstellation. Men tänk på att vi behöver gå igenom alla de här faserna i en förändring. Det vi måste göra som förändringsledare, det är att hjälpa människor att känna att den här förändringen är positiv. Men vi får samtidigt inte dölja de negativa konsekvenserna det kan få. Man måste ta tid att förklara vilka beslut som fattas, på vilka grunder. Alla behöver inte vara med och fatta alla beslut alla gånger. Men om man inte låter människor komma till tals och tala om beslutet fattades på de här grunderna, de här alternativen stod vi för, så blir det mycket, mycket lättare att förhålla sig till en förändring. Man måste också identifiera om det är så att det finns de här motstridiga förändringarna, för det skapar ju enorm förvirring om en förändring sker och så sker någonting annat i en helt annan riktning samtidigt. Vi måste ju alla kunna känna att vi sitter i samma båt. Och inga nyheter, det är det sämsta man vet. Om man vet att det sker en förändring, men ingen säger någonting, ja då kommer ju den här stora fantasin fram för vad det är som kan hända. Man måste också komma ihåg att det finns en enorm behov för oss som människor att känna ett socialt sammanhang. Att jag är en del av en grupp. Och det här kan man ju spela på. Det kan vara en otrolig nackdel om det finns ett negativt flöde i en förändring. Men om man kan få en social känsla kring förändringen så är ju det otroligt verkningsfullt. Man ska inte heller glömma att för att man ska må bra psykiskt så måste man också må bra fysiskt. Och här hänger det ofta ihop att när man mår dåligt så kanske man inte orkar gå och träna. Och när man inte orkar träna så blir man trött och så blir det sämre även psykiskt. Man måste ge utrymme för båda och också våga ställa frågor när någon tycks må dåligt. Och då kan man ju tänka så här, vore det då inte lite bättre om alla var lite grann som Muminpappan? Vet inte om ni kommer ihåg det, en gång så bestämde sig Muminpappan. Nej, nu drar vi härifrån, vi flyr fältet och så bosatte sig på någon liten öde ö. Och hela familjen mådde jättedåligt, förutom han hade ju det himla bra. Så det kan man ju tänka då, vore det inte bättre om alla var som Muminpappan då? Samtidigt är det ju så, att rädslan, det är faktiskt en gåva som vi har fått av evolutionen. För alla förändringar är ju faktiskt inte positiva. Så om alla gick runt och var superpositiva till varenda förändring hela tiden, då skulle vi göra rätt mycket dumma grejer. Så om vi istället kan fånga den här rädslan och se vad är det den ger uttryck för, så kan ju den hjälpa oss att göra förändringen mycket, mycket mer positiv. För det vi måste göra som ledare i olika positioner, det är ju att hjälpa de människorna som finns i vår omgivning. De måste ju kunna få se den rädslan de har, identifiera den och konfrontera den för att agera då i en förändring. Och tittar man då på morgon till exempel, det är ganska intressant att reflektera det över det du som vuxen, att vad skulle hon göra egentligen? Och ser inte hon lite rädd ut i blicken hon också? Tack så mycket.